allihopa! Idag hade jag tänkt göra en 5 saker jag inte kan leva utan. Men det blir 6 saker för att jag behöver 6 saker. Jag kan inte leva utan de här 6 sakerna. Så vi kör igång. Det absolut första är min ögonbrynspalett från Anastasia. Det är bara den här paletten och den heter Brow Powder Duo. Och jag har i färgen medium brown. Sak nummer 2 som jag inte kan klara mig utan är mina doftljus. Det här är i vaniljglass. Och det ligger en fluga i den. Jag tänder, som ni kanske vet, ett ljus typ varje kväll. Och just nu så älskar jag det här. Så jag kan inte leva utan det här. Så är det. För jag är en ensam person som behöver tända ljus varje kväll. Och så är jag mörkrädd också, så... Ja. Men jag somnar inte med ljus, gör inte det. Somnar inte med ljus, det är farligt, då kan det börja brinna. Men mitt doftljus. Och det är från Ikea och det kostar typ 40 spänn max. Så det är asbra. Det tredje som jag inte kan klara mig utan är min rakhyvel. Tro mig, det här låter så dumt, men alltså jag vill inte ha en skog under mina armar eller på mina ben. Jag vill inte ha det, om du vill ha det är helt okej, men jag vill inte ha det. Så därför behöver jag en rak hyvel i mitt liv. För alltså just nu jag har Sherwoodskogen på mina ben. Så den här, den är bäst. Det fjärde som jag har är mina hörlurar. Och jag har ju 2 par. Jag har mina iPhone 5-lurar. Som fastnar asbra i örat. Som tar in ganska mycket ljud utifrån. Och sen så har jag även mina Urban Ears. Som inte alls tar in typ någon ljud utifrån. Det enda negativa med de här är att jag får ganska ont i öronen om jag inte har hår i vägen så här. Så jag kan inte ha dem så. Vilket suger. Men jag älskar båda 2 väldigt mycket ändå. Det femte jag inte kan klara mig utan är den här fläkten. Jag har med den överallt. Nu är det dåligt batteri i den, jag måste byta batteri. Men det här är en babe alltså på sommaren. Alltså jag älskar den så mycket. På Puttiparken när Lisa var här så använder vi den här, eller jag använder den under mina armar. För alltså det var blött där. Och då blev det skönt. Och i ansiktet också. Dock så fastnade jag med håret lite när jag hade den i ansiktet. Men den här är i alla fall väldigt bra och jag vet faktiskt inte vart jag har köpt den här. Jag använder den faktiskt ibland på kvällarna i mitt rum också när det blir för varmt. Istället för att öppna fönster för då kan det komma in spindlar och jag har spindelfobi för er som inte vet. Så ja, så är det. Okej, sist men absolut inte minst så kan jag inte klara mig utan... Trumvirvel, mitt gosedjur. Ja, jag är 17. Ja, jag sover med gosedjur. Det här är Tigra. Hej, hej. Jag har sovit med henne sedan jag var typ 4. Varje natt. Ja, jag tar med henne när jag sover borta. Jag kan sova utan henne, men jag sover bättre med henne. För att hon är så gosig. Och jag gillar att hålla om någonting när jag sover. Så, Tigra är min absoluta liksom... Jag kan inte leva utan henne. Alltså... I typ 5 så skrev jag typ ett brev att jag, alltså till min mamma. Jag bara, oh mamma, om jag dör, begrav henne med mig. Det här, alltså det här, jag är desperat för det här gosedjuret alltså. Hon är min liksom soulmate och liksom all time. Vi hör ihop liksom. Så ja, om jag skulle välja en av alla grejer så skulle jag helt klart ha kvar henne. Jag är seriös. Jag skulle välja henne framför hörlurar, fläkt, rakhyvel, ljus och ögonbrynspuder. Skriv gärna i kommentarerna om ni också har ett gosedjur. Och skriv gärna i kommentarerna också om ni skulle välja något annat framför ett gosedjur. Så får vi se vad ni tycker. Hoppas i alla fall att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi nästa. Hejdå!